Hej och välkomna till Inet, jag som är Johan och idag så ska vi prata om det nya heta inom gamingmöss, nämligen det ultralighta segmentet som det kallas och mer specifikt om X-Revice bidrag M4. Ja, den här nya musmodellen är helt enkelt precis som de andra ultralighta mössen, en variant som har hål i själva höljet. Detta är ju för att få ner vikten så låg som möjligt. Och de här varianterna väger in på 69 gram, vilket är väldigt imponerande med tanke på funktionaliteten som vi kommer komma till. Och precis som X-Revice tidigare gamingmöss så är det här möss som är tänkta för att funka väldigt bra till e-sport. De utvecklas ju tillsammans med e-sportsproffs och är specifikt väldigt, väldigt bra för just FPS, men funkar ju för det allra mesta. Och det som är unikt med den här modellen kontra det som redan finns på marknaden är att den har en mer ergonomisk utformning, gjord för högerhanden men har då en mer utbuktning, alltså det är inte en spegelvänd design utan är specifikt gjord för en högerhand och då i ergonomisk utformning. Och om vi kollar på formen utan att ha hålen i backning så är den ganska lik M1 och M3, just att det är en höger som är gjord för flera olika typer av grepp, men man ska framförallt kunna lägga hela handen emot och hålla i musen bekvämt. Däremot så är M4 lite kortare än de modellerna så fler händer kommer kunna greppa den behagligt. Jag personligen har ganska stora händer men har inga problem att greppa den här musen. Detta tack vare att den fortfarande är relativt hög. Men när man pratar design med de här mössen så är det framförallt hålen man kommer prata om. Det är många och runda hål. Och vi ser också här att det är relativt tjock skal fortfarande och detta leder till att vi har en väldigt robust design trots att det är fullt med hål. Ja, trots att de har fått bort så mycket material genom att göra de här hålen så har de fortfarande bibehållit en väldigt robust design. Så känns väldigt högkvalitativ och rejäl. Den sviktar knappt alls överhuvudtaget. Även knapparna känns väldigt trevliga. Särskilt vänster- och högerknapparna har väldigt tillfredsställande klick. Även tumknapparna här på vänstersidan är sköna, om än lite djupgående så de skulle kunna vara lite grundare i mitt tycke. Men det är ju en smaksak vad man tycker om. Kikar vi på scrollen ser vi att den är gummerad och har en LED-slinga som går igenom den. Även den här går ju såklart att klicka ner väldigt stabilt och distinkt klick i scrollen, så känns väldigt naturligt att använda scrollen då som att klicka med eller som en knapp. Scrollen har subtila steg så det är varken klickigt eller helt rullande scroll, så det är fortfarande att man känner för varje steg som går, däremot då inte särskilt tydligt. Och går vi upp från scrollen och kollar på den här knappen mitt på musen så är det faktiskt inte för att byta DPI eller CPI utan det är för att byta RGB. Ja, för att undvika att man råkar klicka fel så har de satt CPI:n under till. Och RGB:n styr vi direkt på musen, vi har alltså ingen mjukvara för det utan vi håller inne den här som i vanliga fall då är DPI-knappen för att byta olika effekter. Men kombinerar vi den här knappen med alltid en höger- och vänsterklicken eller de två på sidan så når vi nya resultat så vi kan alternera mellan olika effekter, ljusstyrka och hastighet. Får man ett litet blad till musen som går igenom hur du använder den till det. Väldigt trevligt att inte behöva mjukvara och ännu trevligare att man kan stänga av den enkelt ifall man föredrar att spela utan belysning. Ja, kikar vi här under så har vi ju dels då själva knappen CPI och vi har olika färger beroende på vilken vi ligger på. Vi har många steg mellan 400 och 16 000 CPI och sedan så kombinerar vi det med polling raten som vi kan byta här nere. Vi kan välja mellan 125, 500 eller 1000. Så kombinerar de här två inställningarna för att hitta en sens som funkar väldigt bra för just dig. Och här nere ser vi att vi även här har hål och så ser vi att vi har skates. Jag måste lyfta fram hur sköna de här skatesen känns. Väldigt bra glid för att vara default skates så känns inte som att han kommer behöva byta överhuvudtaget, så väldigt bra glid redan från början. Något annat jag vill påpeka med designen är att musen inte har några gummerade ytor. Det är nämligen så att de använder en matt UV-coating för hela musen så att den blir ganska grynig eller lite mattare då att hålla i redan från början. Plus att hålen agerar lite som extra friktion så som en gummiyta normalt gör så att man får bra grepp utan att ha gummerade ytor. Sedan ser vi också att vi har gott om RGB på musen. Utöver scrollen som vi tidigare nämnt så har vi här längs hela framsidan egentligen en list som går snyggt runt. Men så har vi också en väldigt snygg liten detalj inuti musen, nämligen så att själva musen har ingen X-Revice-logga på ovansidan utan den sitter inne i hålen. Så man ser den aldrig klart och tydligt utan man bara hintar att den är där inne, så en väldigt snygg detalj att de har löst det på det sättet. Och det leder oss in till en liten quirk med den här typen av design. Det är helt enkelt öppet ner till själva kretskortet och komponenterna. Man ser in till alla delar helt enkelt, det är ingenting i vägen utan det är riktiga hål på
på riktigt. Och för att stävja eventuella problem som skulle kunna uppstå så har man en coating på alla komponenter, vilket gör att man dels då inte är känslig för damm och att man ska tåla viss stänk. Men precis som med vanliga möss så är de inte helt vattentäta, så det ska inte vara några skillnader i vardagligt bruk, utan det ska fungera som en helt vanlig mus. Men en extra bonus är att du däremot inte kommer ha lika mycket handsvett. Tack vare att det är gott om ventilation här så får du inte den här drypande handsvetten som normalt sett kommer på vanliga möss. Så där har du ju din bonus istället, ihop med den låga vikten. Och för att få igång mössen så har jag ju kopplat in kabeln, och på tal om den kabeln så är det en ny kabel den här gången som de kallar för Easecord. Easecord är helt enkelt en väldigt, väldigt tunn kabel som fortfarande har flätats, eller att den är tygklädd. Där är det ganska glatt tyg så den glider väldigt, väldigt fint över musmattan, och den är också väldigt, väldigt lealös som man ska säga, så känns inte styv överhuvudtaget. Så väldigt, väldigt trevlig kabel i mitt tycke, och lagom lång med dess 2 meter. Och sedan så har ni sett att vi har 5 olika färger att tillgå. Vi har ju använt dem som olika exempel, och då har vi då blåsvarta, svartsvarta, retro, vita och rosasvarta. Snygg detalj är att även kablarna är i respektive färg så att det matchar snyggt. Och det jag vill veta nu är helt enkelt vilken av de här som du hade valt till ditt lilla system där hemma. Jag personligen hade ju valt retro, för det ser ju retro så det är lite fräckt bara det. Och att jag faktiskt har ett tangentbord som är väldigt lik i färgschemat. Så det är gråa keycaps, och en del av capsen är i smykfärger. Så de här dova, sköna gamla retrofärgerna. Så ja, väldigt, väldigt snygg kombo kommer det bli för min del. Men jag vill ju såklart då höra vilken du hade valt och vilken som passar där hemma för din del. Men oavsett vilken du väljer kommer du få en väldigt trevlig gamingmus. Och jag får berömma Xtrify här. Jag tycker det här är deras starkaste gamingmus hittills. Just att den dels är ultralight, men framförallt att den också är ergonomiskt utformad i det här segmentet. Och många prioriterar att få det så lätt som möjligt, men här hittar de en bra kombination. Det är fortfarande väldigt lätt, men man får också en väldigt skön mus att greppa. Och att den är lite kortare gör att åtminstone för mig är den lite mer naturlig att greppa än de längre varianterna de haft tidigare. Så ny personlig favorit hos mig, men kommentera gärna och säg vad du tycker. Men med det så tar vi avsluta för den här gången. Johan på Inet heter jag. Eller Johan heter jag och jobbar på Inet. I alla fall var det här Xtrify M4, och vill du ha en av dem så kan du ta och beställa en nedan. Annars får du ha det gott till nästa gång, så ses vi i nästa video. Ha det bra, tills dess. Just det, innan jag glömmer, man får med 2 keycaps till varje mus. Vi har en som det står GG på, det här är en grå variant som är double shot, alltså så kommer det lysa genom RGB. Och så får vi en som står Xtrify på, och den är den färgen som musen är i. Bara en bra bonus på det.